Hej och välkomna till lunchklubben den 21 december. Vad blir det? Dan före dan före dan eller något sånt där? Ja, jag ska räkna en, två, tre. Ja, dan före dopparedan eller före dan kanske. Ja, inte vet jag. Och inte vet du. Så är det. Jag sitter på ett hotellrum så jag har ett taskigt bild här. Jag kan inte få bättre ljus. Det är därför det är så jävla mörkt och lite fladdrigt här. Så jag får hålla till godo med. Det får vi hålla till godo med. Jag ska berätta en liten rolig nyhet också här. Vi fick ett sånt här. Jättefint. Landade i min brevlåda när jag kom hem efter en veckas arbete. Ingmar Backman. Vad Han kul. hade adresserat det till. Jag önskar lunchklubben en god jul och ett gott nytt år. Ingmar Backman. Fantastiskt. Jättekul. Fantastiskt. Ja, skitkul. Alltså verkligen kul. Vad skoj. Ja. Ja, tack. Detsamma får man säga. Ja. Ja, vi önskar Ingmar Backman detsamma. Detsamma. Vi tänkte Ja. bara kort ta upp idag Joakim Paasikivi, som du kallar för Koskenkorva. Nu har han ju börjat pudla. Koskenkorva, det blir. Ja. Han har börjat pudla nu Ja. och då ser det ut så här då. Ni ska se här, jag tar upp den. Där. Där har vi den där med massa järnskrot på kostymen. Ja. Och så en karta här. Han brukar ju stå och peka på den och säga att nu avancerar de här gula områdena och nu avancerar och bara vi skickar 22,5 miljarder kronor till Zelensky som köper gods och lyxjakter för pengarna så kommer Ukraina att vinna kriget. Ja, det är inte klokt alltså. Vi har ju sagt det hela tiden. Vilken jävla pajas. Vi har sagt det sen han dök upp där. Ja. Koskenkorva som jag kallar för. Lättare att säga än Paasikivi. Men det är liksom, det är lustigt där. Hur hela mainstream media, hur de följer ett speciellt narrativ. Det räcker med att någon nyckelperson börjar vackla. Då börjar alla andra vackla också. Det är därför det inte finns någon trovärdighet i mainstream media. Tänk dig nu. Alltså han tycker själv då att han skriver en artikel här på Samnytt. Nej, han skriver inte, men de skriver om honom. Ja. Han har sagt om det var en SVT, Svenska Dagbladet-intervju, att han har varit så positiv hela tiden. Ja, då har han tydligen sagt att det är inget trevligt att vara negativ. Då har ni lurat folket med andra ord. Alltså, fan, och sen går ju de på, det borde ju de checka. Det är därför man ska ha alternativa uppfattningar. Det har de fortfarande inte fattat mainstreamera, trots att de får alla sina miljarder. Det är den största, kan man säga, avslöjandet här, förutom att han själv då, vi har ju alltid sagt att han är en skojare, men nu erkänner han att han haft fel. Han kommer haft mer och mer och mer fel. Precis samma som Jo, men Stoltenberg var. han måste ju, ursäkta mig, han måste ju pudla Ja. för att verkligheten hunnit ikapp honom och verkligheten också hunnit ikapp mainstream media med den beskrivning man gör utav en situation som alla vet hur den egentligen ser ut. Och pudlar han inte. Om han skulle vidstå sina hävdanden och stå och peka på kartorna och så vidare med en pekpinne som en gammal magister gjorde en gång i tiden. Så då kanske hans karriär är helt slut. Ja, den bygger ju på att luras och Ja. att ge en falsk bild i alla fall, en glättad bild kanske man ska säga då. Ja. Han kom ihop sig med DN då som skrev något negativt om honom och då ville han aldrig mer göra en intervju med honom med DN tydligen va. Ja, Och just sen det. var det ytterligare någon redaktion då som han är lättkränkt alltså va. Så jag vet inte jag tänkte säga en sak som jag inte vågar för då blir din kanal förmodligen nedstängd. Men det finns andra som är lättkränkta också om man säger så va. Men han är inget undantag va. Det är uppenbart. Tråkiga är bara att han bidrar, på det sättet så bidrar ju då framförallt de media då som bara lyfter fram honom som enda.
talesperson. De bidrar ju till att bedra folket. Ja, att det är klart. Få dem till att öppna sina plånböcker, som Reinfeldt sa en gång när han sa öppna sina hjärtan i och för sig, va? Men nu handlar det om att öppna sina plånböcker, och det är närmare, en del säger 22 miljarder, jag säger 30 miljarder i bistånd då till Ukraina, va? Som är helt bortkastat, va? Det enda man har gjort, va, det är att man har drivit deras befolkning i döden, deras manliga befolkning, va, arbetsföra. Det är det som har skett, va? Och det har ju han bidragit med, tycker jag. Den här Koskenkorva, eller ja, Paasikivi, fan. Ja. Ja. Det blir, vi blir inte avstängda för det här, men däremot får vi inga annonsintäkter, och det har vi aldrig haft en ambition att få heller, så att det är lika bra. Men alltså, alla vet, och inte minst de jag talar med, Scott Ritter, jag talar med Douglas McGregor, Larry Johnson och så vidare, vet ju att det här är en katastrof för Ukraina, medan den här Paasikivi då har hävdat i mainstream media, inte minst SVT, idogt att så här ser det ut, nu kommer Ukraina att ta tillbaka det här området i Donbass, de kommer att ta tillbaka Charkiv, de kommer att ta tillbaka allt. Men grejen är ju den att, jag lyssnade på en siffra här, sedan oktober till idag så har Ukraina fått 22,5 miljarder dollar. Och det är en minskning med bidraget med 87%. Okej? Okay? Räkna ut hur mycket pengar det här har kostat västvärlden och svenska skattebetalare. Ofattbart, ja. Ja, det är ofattbara summor. Ja. Och de egna folken, de går på knäna många gånger, va? Stora grupper gör det i alla fall. De är fattiga, de har till och med ibland inte råd att betala elräkningen, va? Så att då tycker man att man ska skicka folk i döden istället och använda pengarna till det. Så det är precis det som har skett. Ja. Och de har fått medhåll då utav bland annat då den här Koskenkorva, men sen även då Stoltenberg, som har sagt under hela, nu han börjar svänga, va, att det är han också, kanske det som var nyckeln. De verkar som att vi får vara försiktiga med Ryssland, de verkar starkare än vad vi trodde, eller man ska inte underskatta dem, tror jag han sa. Och det, liksom, det har vi sagt hela tiden, vi har ju mest korkade varit med om att det är krig mot Ryssland från Ukraina, och det vi har kallat för, och det är med all rätt, ett proxykrig, va? Fan, ta USA istället, låt dem själv gå in där och starta krig, förklara krig med Ryssland, va? Det kommer bli en katastrof, men att de utnyttjar istället nu Europa här nu, va? Och senast nu inte minst då nordiska länderna, Finland, Danmark och Sverige, va? Med de här specialavtalen då. Förfärligt, tycker jag. Ja. Men så är det. Jo, men alltså, nu är ju då, i och med Paul Jonssons beslut, Sverige, Finland, Norge är, Sverige, Finland, Danmark. Norge har varit med tidigare, men inte så viktigt. Norge har ju bara Atlantkust och Ishavskust, medan nu har man ju landområden i Danmark, Sverige, Finland, och då har man alltså uppmarschområde. Så, alltså, nu satsar ju svenska skattebetalarnas pengar, satsas på den typen av infrastruktur som ska möjliggöra att USA ockuperar Sverige och Finland och Danmark. Det är ganska intressant. Så det har aldrig hänt i min livstid tidigare. Nej, samma här då. Jag är bara ett par år äldre än dig, men jag har inte heller upplevt det. Men det är skrämmande verkligen att folk inte fattar det här, ser det här. Va? Nu, till och med nu när de börjar pudla här. Va? Och vad har vi, alla krismöten, kommer de att ske nu på mainstream media? Vad har vi gjort för någonting? Alltså rannsaka sig själv med sin... Och själva blir vi och många andra då, fria media, anklagade för att vara... vad fan kallas det för? Man vill ha foliehattar och grejer, va? Konspirationsteoretiker, så är det. Och till och med sist, va? Vi är systemhotande aktörer. Vem fan är det som är systemhotande? Ja, då säger jag så här. Ja, vi är systemhotande, men det vill vi vara också. För att systemet i sig själv är sjukt och bedrar folket.
Det enda sättet då, det är att de känner sig hotade av att vi vill avslöja verkligheten för folket. Vi är för folket, de är emot folket. Så enkelt är det. Det Exakt. är dit vi börjar vandra nu, förmodligen, förhoppningsvis. Ja. Vår video från igår, just den om Brå, Ja. hade ganska många visningar. Och jag vet inte om jag sa det tidigare, men sedan vi började med Lunchklubben så ligger vi på över 3 000, 3 miljoner, Det är en halv 6, miljon visningar, ja. 3,6 och en halv till och med. Ja. Så att, Fantastiskt bra siffror, alltså, tycker jag. ja, det visar ju att det finns folk där ute, inklusive sådana som Ingmar Bäckman som skickar ett sånt här, som uppskattar vad vi gör. Och vi har ju ingen budget. Jag tillåter inte reklam på YouTube, och då har jag inte ens räknat in Swebtube-visningarna där du har haft på din kanal. Ja, och Rumble också. Ja, exakt. Massor med tusentals visningar och så vidare. Så att vi vet ju att folket förstår saker och ting som inte mainstream-media, som är köpta och korrupta, tar upp. Och det gäller alla mainstream-media är köpta och korrupta. Men Ja. man kan göra det på olika sätt, va? Det är liksom en klapp på axeln, det är befordran, det är pengar. Det hot om att bli nedgraderad i redaktionen och så vidare. Det finns många sofistikerade sätt att styra sitt flöde till det falska. Så att så tyvärr så är det så. Absolut, och vad heter hon? Ingrid Carlqvist, som har varit involverad i mainstream media. Hon har kommit till, vad ska vi säga, hon har börjat avslöja de här Bagdad Bob-personerna som Ja. figurerar på SVT, och TV4 tycker jag, det är värst alltså. Det är så dåligt så det är. Ja, det är fruktansvärt dåligt, va? Jag håller med alltså. Men då finns ju bland annat Lunchklubben att kika på om man vill. Man kommer till samma slutsats. Man behöver inte tycka att vi är bättre, va? Men vi har i alla fall ett alternativ som ofta har en annan uppfattning än mainstream media. Det ska man ha klart för sig. Sen får ju var och en väga själv vad man vill tycka till syvende och sist. Och det är ju Sen är rimligt. det ju lite intressant också att många gånger när vi kör en lunchklubb, idag är det lite avslappnat och inte så specifikt, så dyker samma sak upp i andra alternativmedier lite efter vad vi har gjort. Ja, det har till och med hänt att det dykt upp i mainstream-media, så att Ja, det brukar efter att göra. vi har kört det. Ja. All right, men om Lurklubbens följare skulle rösta på, om vi bildar ett parti, du och jag, just den som heter Lurklubben, Ja. då skulle vi komma in i riksdagen hur lätt som helst. Men nu Ja, kommer jag, jag tror. min grej är ju att företräda knapptryckarna, vilket innebär en revolution om vi kommer in. Då är det en fredlig revolution för någonting som heter att folkets röst får Ja. bestämma, och inte en massa jävla tomtenissar med höga löner som förräder folket. Ja, bedrar folket och hela nationen faktiskt, som är snart har upphört Ja. att existera som den var i alla fall, Sverige. Precis. Ja. Ja, nej men okej, jag måste iväg Men och handla Marcus, nu. ja, jag vet att du är på Bra. spa där i Rönne, va? Eller hur? Ja, nej, vi stack faktiskt till Ystad. Så jag är där, men vi sticker snart med färjan tillbaka i stormen, tillbaka till Bornholm. Så Ja, att, det kommer ju en storm, säger SMHI, som heter Pia. ja, just det, heter Pia, ja, precis, va, som mitt Ja. ex då. Men mina barns mamma heter Pia. Okej. Nej, men så att jag ska ut och handla lite grann innan vi ska iväg. Och de har ju ställt in katamaranfärjorna, utan nu går de med enskrovsbåtar, och de är mer sjövärdiga. Det är tack Ja. vare höga vågorna här. Det är spännande. Det blir spännande. All right. Vi hörs förmodligen imorgon. Sen planerar vi en nyårskrönika, och det får vi se när den blir av någon gång här framöver. Precis.
Tack det får bli publiken, så. så alltså det är så jävla skönt med alla som tittar och kommenterar. Det är jättefint. Ja, det är det. Ja, Det är det. verkligen. Ja. Men som sagt, tack för idag då, och sen så återkommer vi kanske förmodligen imorgon också. Det gör vi säkert. All right. Okej, okay. All Ha det right. bra. Tjingeling. Tjingeling.